Är du på jakt efter en lite robustare instegsrouter, då är EN2000 något för dig. Häng med ska jag berätta mer. EN2000 är en kraftfull instegsrouter som erbjuder en rad intressanta funktioner. Routern har till exempel dubbla Ethernet-portar och kan stå som standby till en fast internetuppkoppling. Om den ena uppkopplingen bryts, till exempel via det fasta nätverket, så kan den då automatiskt växla över till mobilnäten. Och tack vare att den har en så kallad quality of service-funktion så kan man då bestämma vilka delar av nätverket och vilka enheter som ska prioriteras om man växlar från till exempel en snabb fiberanslutning till en något långsammare 4G-anslutning. Den här routern har en kraftfull brandvägg och den har dessutom en kostnadsfri molntjänst, vilket är en stor fördel med den här enheten. Genom den kostnadsfria molntjänsten så kan du gå in och konfigurera routern på distans och du kan även se hur varje router som du har i ditt nätverk fungerar i realtid. Routern har en kraftfull processor och den bygger på ett härdat Linux-operativsystem. Den kan konfigureras via en webbläsare men den kan också konfigureras via molntjänsten eller SNMP. Routern är inrymd i en plastkapsling och den har en spänningsmatningsingång och två nätverksportar. Och som jag sa tidigare, den har då en LAN-port och en WAN-port. Men om du hellre vill ha två stycken LAN-portar så kan du konfigurera de här Ethernet-portarna till att fungera som två LAN-portar istället. Routern bygger på komponenter som klarar daglig drift i många, många år. Och den är både stöt- och vibrationstålig. Den har en hög säkerhet med bland annat brandvägg, den har VPN-uppkoppling och den har AES-256-kryptering. Routern har också en watchdog-funktion som gör det möjligt att hålla uppkopplingen vid liv även vid korta störningar i mobilnätet. Och den här watchdog-funktionen är till skillnad från många andra routrar på marknaden helt konfigurerbar. Så du kan bestämma hur ofta den ska kontrollera uppkopplingen och vid behov då starta om enheten för att återinitiera sig i nätet. Och det här är en bra funktion som gör det möjligt att skräddarsy. Så att om du har en plats där det till exempel ofta förekommer störningar i mobilnäten, då kan du sätta den här funktionen till att göra de här kontrollerna lite oftare. Routern har en kraftfull processor som klarar av inte bara brandväggen utan även protokollhantering i realtid. Och den kan då konvertera från ett protokoll till ett annat. Och den hanterar en rad olika protokoll, bland annat Modbus och ett par ABB-protokoll. Mer information om de protokoll som den här routern klarar just nu, det kan du läsa om på vår hemsida. Routern levereras då som sagt med den kostnadsfria molntjänsten och den levereras med ett nätaggregat. Har du inte antenner så behöver du komplettera med det. Men vi har en rad olika intressanta erbjudanden. Mer om routern och vad den kan klara av hittar du på vår hemsida www.induo.com. Och har du några frågor så slå oss gärna en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade.